Pinto. Are we limited? No, limitless! Oh, dance, dance, 춤을 춰요 그대. Limitless. Vi är en dansgrupp i Uppsala och just nu befinner vi oss på Pepcom! Vi gillar att dansa till alla slags K-pop-danser, vi är ganska så här all around. Men vi gillar att dansa till ganska många killgrupper eftersom de har lite mer, vad ska man säga, avancerad dans som vi gillar att dansa. Men alltså, vårt koncept är att vi ska kunna dansa till alls, alltså limitless, att vi ska ha inga gränser, kunna dansa både tjej, både killar, alltihopa. Och det är det. Jag såg de originalmedlemmarna, eller vad man ska kalla det, såg jag på en K-pop meetup i Stockholm. Och alltså, när jag såg dem dansa, då blev jag liksom, åh, jag vill också dansa. Och när jag märkte att de var från Uppsala också, så blev det liksom, jag ville vara med här. Och jag gick fram till dem och började prata, och sen så när jag kom till skolan så sa jag, ja, jag ska vara med i en dansgrupp. Och då ville de här också vara med. Ja, just nu så har vi dansat jättemycket för att dansa på konvent. Men just nu skulle vi väl vilja fokusera på att göra fler covers, filma dem bra. Göra kanske musikvideoaktiga videos, och sen så om vi får något tillfälle att uppträda så vill vi gärna gå på dem på olika konvent eller bara uppträda, så vi får se vad framtiden är. Alla små tittare, ni kan hitta oss på Facebook, vi heter Limitless Crew. Vi finns även på YouTube, Limitless Channel. Ni kan följa oss på Instagram och Twitter, Limitless_789. Make sure to do it! Woo! Boys and B girls, just not a da da. War, war, then and cheese, never say.